I think I'll really do this. Ska vi sticka ditåt och ja, jag tänker det. Good head shake, så. Yeah. Pike. Ja. Yeah. 100%. Slånka på bra den här, så. Den sitter skitbra också. Nice. Det är bra ljusa bilder också. Ja. Och en Daiwa duckfinchad. Jag tror den är typ näst minsta. 10 cm högre än den typ eller någonting. Eller typ 7-8 cm. Ja, någonting sånt. Men det är så här lång smal. Så. Ja, du bara drar igenom den. Nice.